detta sak som väcker irritation. Och med vår i bil är vår. Hennes namn är Agata, hon en ragata, hon är 78 år. Hon är en pensionär som bara står och svär åt allihop som går förbi. Och hon stannar till och frågar vad hon vill säga om hästa toshi. Men det sista du ska göra, det är att råf tillbaka. För då Agata var ark och där är alltid samma sak. Förbanna sig så det. Tog han dra åt skoj i trådan och skötte med det och hade käftan. Säg inte så det. Tog han dra åt skoj i trådan och skötte. Och grannens målet är ut, sitter hon bakom en knut. Hon är vaktar äppelträ. Hon ger en blåmärk på benen och slår den i grenen om det bråkar kommer för när. All har lejd hon på, man får ångest hon. Och all förnekar att det finns en släkt. Och en nagn som tål att hon är så snål som tar kyrkans kollekt. Men som man säger åt hon att hon inte har någon folkvett. Ja, då svarar hon på sitt eget lilla sätt. Förbanna steg in så det. Tog han bra upp skog i kranan. Vad värde med det och hade käftan. Steg in så det. Tog han kranan. Vad värde med det. Men så en dag knackade han på hennes dörr. Det var hennes släkting och hon sa: kan inte du bli som förr? Då så var du glad, du var ärlig och snäll. Du var inte som du är idag, både ful och kriminell. Och då fällde Agata ett tår. Och Eva Tom sa: jag har väntat i flera år. Och hur du vet du har. För vanna, säg så det. Du kan dra och stå i rannan. Men det är allt kämtat. Säg så det. Du kan dra och stå. Men det är ju en kärn som sitter och stickar sockor. Genom att gå så länge på loppor. Vi måste då stöja sträng. Du kan dra och stå.